Kom igen, du är grym! Fan vad bra det är, Roland! Fan vad gött! Du är fan helt otrolig! Fan, nej. Den var bra! Den där jävla stenstigen! Ja, ja, den är hemsk! Åh, fan. Fan vad jobbigt! Ja, det är gött! Jag har ångest en timme innan jag kommer hit. Ja, ja. Vad har det gått bra? Ja, hittills. Ja, du såg pigg ut innan på filmen, sa jag. Ja, då var jag jävligt pigg, så jag säger. Ja. Nej. Nu efter stenstigen så har det tagit lite. Ja, ja. Jo, det tar. Och blåsten och... Det var blåsten, det var fruktansvärt kallt. Ja. Här kommer hjältar, va? Grymt! Just det, dyker upp i Glimminge sen. Hej, välkommen! Tack, tack. Där har vi spottet lite högre. Där, ja. Ja, vad snällt av att komma ut här. Kom igen, Roland! Spring, gubbe! Spring! Vi ringer färdtjänst sen! Det är underbart. Verkligen. Så jävla gammal och springer fortfarande.